Isak Stendalen, produktionschef på Nimex. Välkommen hit. Tack så mycket. Du söker ny medarbetare till Nimex. Vi ska alldeles strax gå in och berätta mer om den här tjänsten. Men till att börja med så måste jag bara höra, du är ju själv nyanställd på Nimex. Hur många veckor har du jobbat nu? Det är tredje veckan som jag jobbar nu. Ja. Så att jag började i mitten av augusti. Vad kul. Hur känns det att vara nyanställd på Nimex? Det känns jättekul och jättespännande. Det är en väldigt rolig verksamhet att komma in i och en väldigt stor förändringsresa man ska på. Mm. Och det känns otroligt spännande att få vara med på detta. Och i korthet, Nimex, det handlar om markiser och solskydd. Ja, det är ju solskydd. Det är allt ifrån utvändigt solskydd och markiser och screens och så vidare. Men även invändigt persienner, plisséer och rullgardiner. Mm. Så allt inom solskydd egentligen. Vad är det de stora produkterna? Är det framförallt markiser eller är det annat? Markiser har ju historiskt sett varit störst, men nu kommer ju screens bli ju vanligare och vanligare, eller sippar som man säger också. Mm. Då som man ser mer på nyare byggnader. Screens, vad är det? Är det sådana här platta markiser som går liksom med husväggen? Ja, precis. Precis. Ja, som åker ner för fönstren när... Mm, och så håller det ju så att säga solen ute, men du har fortfarande... Du ser igenom dem så de blir ju transparenta från insidan. Mm. Så du får ju fortfarande dagsljuset men du tar bort uppvärmningen då från solen. Mm. Huvudkontoret finns i Mullsjö. Det är där du sitter. Ja, precis. Ja. Vad var det som fick dig att söka dig till Nimex? Det handlar om att det dök upp en sån otrolig möjlighet att få vara med att förändra en verksamhet, en produktion och verkligen ta den in i framtiden med väldigt klara ambitioner och mål, vad vi ska ta vägen. Där jag egentligen har fått helt fria händer och förändra produktionen och ta den in i framtiden. Mm. Så du har en tydlig vision om vart du vill? Ja, så är det verkligen. Vi ska ju bygga en modern och slagkraftig och effektiv produktion som kan hantera en mycket högre order efterfrågan och ha en högre kapacitet. Spännande! Mm, det känns jättekul. Ja. Hur skulle du beskriva Nimex som arbetsplats då? Jag skulle säga att det finns en otrolig vilja hos alla anställda om att vi ska ta nästa steg. Både bland personal som har varit med ganska länge och bland nyanställda. Det finns liksom en gemensam målbild om att vi ska framåt. Och det är väldigt motiverande att komma till en sån plats. Där alla har ett så tydligt mål och en tydlig drivkraft. Och det du rekryterar just nu då, det är en strategisk inköpare. Vad går den tjänsten ut på? Ja, det handlar ju om att ta ett huvudansvar över allting om inköp. Att förhandla priser, underhålla kunddatabasen. Hitta nya, bättre avtal och se till att vi är försörjda på ett bra och strategiskt sätt. Mm. Är det många olika leverantörer som ni jobbar mot? Det är ganska många olika leverantörer vi använder oss av. Och det är ju både leverantörer i Sverige och i övriga världen också. Då. Det krävs ju att man verkligen har en strategisk förmåga att... Att man är intresserad och villig att förhandla, vara uppdaterad om världsläget. Man kommer ju också få verkligen sätta sin profil på det här jobbet. Vi har ju ingen strategisk inköpare idag utan det är en nyinstiftad tjänst då som vi är ute efter. Som jag tror att man har, eller jag vet att man har väldigt mycket som man kan bestämma och sätta. Själv då hur man vill jobba i tätt samarbete med övriga funktioner såklart. En helt ny instiftad tjänst här. Vilka är det annars som jobbar med inköp? Vilka är det man har runt omkring sig? Ja, man har ju mig då som blir närmsta chef. Men sen har man ju två inköpare som jobbar med det idag då som man kommer ha i sitt, till sin hjälp. Och sen har vi också en ny produktchef på väg in som man kommer att ha ett tajt samarbete med. Mm. Och man sitter på plats i Mullsjö eller är man ute och reser mycket hos
leverantörerna också och möta dem? Det är ju en del resor att träffa leverantörer, absolut. Men man utgår ju från huvudkontoret i Mullsjö. Mm. Ja, vad är det för viktiga egenskaper man behöver på den här tjänsten? Man behöver ju vara duktig på att förhandla. Man behöver ha ett driv. Det är nog nästan det viktigaste som man kan ha i tjänsten. Att man är villig att sätta sin stämpel. Att man vill jobba framåt och skapa nya processer. Testa nya vägar. Och utveckla verksamheten. Mm. Behöver man ha bakgrund med liknande av liknande arbete? Det är viktigt att man har jobbat i det. Sen kanske man är en person som är på väg att ta nästa steg. Som kanske inte har varit precis i den strategiska inköpsrollen innan, men haft erfarenhet av inköpsdelarna och nu är beredd att ta nästa steg i karriären. Mm. För hos oss har man en oerhörd möjlighet att få växa. Hur mycket måste man kunna om markiser? Det är heller ingen nackdel att ha koll på markiser, men det är absolut inget krav. Det är en klassisk produktion, en industri. Det är aluminium, det är tyg, det är skruvar, bultar, det är elektriska komponenter, motorutrustning. Så ett tekniskt intresse är bra. Men man behöver inte veta hur man sätter upp en markis. Nej, det är inte det man kommer syssla med. Nej. Nej. Det är dig man kommer ha som närmaste chef i den här rollen. Ja, precis. Hur är du som chef då? Ja, hur är jag som chef? Jag skulle vilja säga att jag har väl ett ganska modernt ledarskap. Som jag ser på det själv i alla fall. Jag litar verkligen på mina medarbetare. Jag finns alltid som stöttning. Men jag kommer aldrig vara inne och peta i några detaljer. Utan jag litar på att man gör det man ska. Och man gör det efter bästa förmåga. Och behöver man min hjälp så absolut. Dörren är alltid öppen. Vad gör du när du inte jobbar? Ja, matlagning är ett stort intresse. Och sen lite golf när jag hinner med. Men det blir inte så mycket. Vad har du för handikapp? Ja, det ska vi väl egentligen inte tala om. 21,3 hade jag senast. Ja, det är väl helt okej. Ja. Det går åt fel håll. Ja, jag har väl varit nere på 15 som lägst, men det är många år sedan nu. Finns ju en fin golfbana i närheten av Mullsjö. Ja, det gör det. Absolut bäst i Jönköping. Nästan bäst i södra Sverige skulle jag säga. Ja, det är bra. Då har du nära till hands då ifall du blir sugen. Ja, precis. Ja. Du, Isak, jättekul att ha dig här i poddstudion. Tack för att du tog dig tid. Hoppas det går bra med den här rekryteringen nu. Ja, tack så mycket. Och lycka till med alla projekt framöver. Ja, tack.